Inställningar för aviseringar, alltså hur ofta du vill ha notifikationer om något som händer i Canvas. Det hittar du under kontoknappen och aviseringar. Under inställningar för konto. Det gäller generellt för hela ditt konto, alltså för alla kurser som du finns inlagd i. Och där kan man ställa för sin jobbmail, för push-avisering, det är alltså en notifikation i mobilen för canvas appen och för en privat mail. Och då kan jag välja olika typer, grader av aviseringar för varje av dessa. Som du ser är jag väldigt restriktiv på kontornivå. för jag vill inte ha en massa aviseringar från alla typer av saker som händer i kurser. Utan jag vill kunna ställa detta på kursnivå. Så jag rekommenderar dig att det är väldigt restriktivt här. Alla, de flesta aviseringar är av, helt enkelt. En sak som jag dock vill veta, det är ju när en student lämnar in någonting tillsammans med en kommentar. Det tycker jag är viktigt i alla kurser. Så för min del så vill jag ha en, vad ska vi säga, en Daglig sammanfattning, vill jag ha det? Ja, det vill jag ha. Så då väljer jag det. Ni ser, det finns några olika val man kan göra där. Helt av, veckosammanfattning daglig och meddela omedelbart, alltså när det händer. Men jag nöjer mig med en daglig sammanfattning. Och skulle jag vilja ha det till min privata mail, så sätter jag in den där också. Nu blir det ju lite dubbelt här, så jag tar av på den. För kontonivå så är konversationer, handlar om personliga meddelanden som hamnar i din inkorg. Det vill jag ju definitivt veta så fort det händer. Så där rekommenderar jag dig att du på de två första här sätter meddela omedelbart. Sen finns en liten bonus här när jag Fel på innehållslänk, alltså när det upptäcks att Canvas upptäcker när någon klickar på en länk att den inte fungerar. Så kan du få ett meddelande om det. Det kan ju vara bra att veta. Det vill jag ha för alla och jag vill ha det till min jobbmail. Men det räcker med en veckosammanfattning av det. Så kan jag få dem snyggt sammanfattade. Och inte för ofta. På kursnivå så går jag in och väljer en kurs ska ha den här. Den här är inte aktuell för mig längre. Så istället för att sätta individuellt så kan jag stänga av alla aviseringar för den kursen snabbt och lätt. Däremot i denna kursen så vill jag kunna sätta lite olika saker här. Till exempel när det kommer ett nytt ämne så vill jag veta det omedelbart. Nytt omnämnande, alltså när jag blir omnämnd själv. Det vill jag också veta omedelbart. Och det är jag så intresserad av, så jag vill ha det till min privata mail också. Ja, som ni ser så är det väldigt smidigt att välja konto och sätta generella inställningar och sen så välja på kursnivå och sätta där. Så precis så man gör och det kan vara bra att veta att detta går att göra och hur det går att göra, för det kan vara väldigt irriterande att få aviseringar som man inte vill ha.